Vi befinner oss i Bålsta hos våra kära vänner Evelina och Martin. Här har vi lilla Evelina som håller på och leker. Ja, lite godsakerna. Vad är det här för något? Valnötter. Ja, det ligger i taket. Vad har jag lagt på? Här. Ja, de är frasiga. De är frasiga. Varför? De är frasiga. Evelina håller på och gör lite mys frukost här. För att snart så ska ju gubben vakna. Och då ska vi ha lite... Jag ska ju berätta för honom vad som händer idag helt enkelt. Nu ska vi väcka Mackan. Hallå, ja. Vad kan du ge dig på? Det är extra dressing på den här. Nej, så. Jag hade haft en sån. Het monster. Åh, gud. Jaha. Hur är det där? Jo, det var... Alltså, jag hade så svårt att somna i natt. Jag såg på Instagram. Jag bara, nej, alltså... Marcus är typ story. Ja. Vad fan är det om? Men vad kul. Får följa med dig där lite också. Mm. Nej, alltså det bara spinner i huvudet. Alltså, det var helt sjukt. Jag bara försökte komma till ro, men det bara... Ja. Ja, det är spännande. Men nu har vi fixat överraskningsfrukost till dig. Åh, oh, gosigt. Så nu får du ta och börja och gå upp i sängahandeln. Ja, ja. Klä på dig och tassa ner. Ja, då säger vi så. Jag började leta efter Fendi. Vad var det? Var det en sork du kände? En sorkpsykos. Ja. Ja. Ja, alltså det här jag tänkte bara, fuck våfflan, jag ska börja. Ska jag hämta presenter från er? Ja. Vänta, ska jag hämta? Nej, men vi ska ju åka tillsammans. Vi ska följa med en sång. Den ska man. Okej. Jag må han leva. Jag må han leva. Jag må han leva ut i hundrade år. Hurra, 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 hurra. Vi åka. Vi väntar på en liten Uber. Men vart fan ska vi? Det vet vi. Det är ingen som vet. Jo, vi vet. Eller ja, du. Annars hade det varit jättekonstigt. Kommer ingen visste. Jag måste ha sista minuten biljett. Vart ska vi? Ja, ska vi bara välja braka? Dit glädjen tar oss. Vi har världens mysigaste såhär outfits på oss. Ja. Mjukisött. Nu kommer Marcus. Hur känns det för dig då, baby? Ja, så... Jo, det är högst oklart, får jag nog lov att säga. Ja, nej, men det känns väldigt spännande. Fin i alla fall. Ja, tacka, tacka. Det underlättar ju för oss andra. Ja, precis. Nu har vi precis kommit fram till Arlanda, de håller på att checka in och jag får ju såklart inte titta. Jag får inte veta någonting. Fy fan, jag är så rörig i känslorna. Att när man inte vet någonting och allting är bara så... det bara flyger. Men vi ska väl leta fram till gaten och... Jag har ingen aning om vad som händer. Vi får se. Nu är vi redo. Alltså jag var riktigt Marcus. Ingen aning. Anna, hör du Anna i? Och vi är så taggade. Nu kommer kameran här. Hallå, ja. Och nu bär vi av mot destinationen. Ja. Vi ska snart köpa in lite vin och vi ska skåla och kanske köpa någonting som representerar det här stället. Jag såg i menyn att det fanns en grej som man kan köpa in. Så jävla roligt. Ska vi se vart vi ska? Ja. Vi ska åka till...
Marcus fått reda på vart han ska ju. Ja. Hur känns det nu? Nej men fy fan, det känns skitkul. Jag har aldrig varit i Berlin innan. Jag har ingen bild av det heller. Nej. Men det känns som att det finns så jävla mycket att uppleva. Liksom. Nej men det känns skitkul. Ja, ja vad kul. Alltså du har varit så duktig med mig. Ja, alltså det, ja. Släpp kontrollen. Nu ska du få njuta bara. Ja. Nu blir det mörkt. Nu ska vi landa. Jaha. Då var vi framme. Guten Abend. Meine Liebe. Mm, nu ska vi vänta på väska. Och sen så ska vi... Vi har ju hyrt någon lägenhet. Ja. Är det där vår väska kanske? Den är jävligt lik. Och sen så ska vi ut och äta. Som inte ni vet att ni ska. Nej, vi har ingen jävla aning. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Så nu får ni hänga med på lite wild and crazy trip. Hallå, vi är framme. Alltså vi är sju. Ja. Alltså, gummis, du gjorde så bra. Och du hade sån ångest. Ja, det hade jag verkligen. Stankare. Och nu ska vi ta en taxi. Ja. Jaha, framme. Ja. Vi är liksom inne, mitt inne i Berlin. Vi har Berlinmuren här på höger sida. Eller vänster, höger. Det måste ju vara det. Eller? Alltså, det är... Viben är ju verkligen Berlinmuren. Ja, det är så mycket Berlin här. Och nu ska vi... hitta vår lägenhet. Alltså, yeah. Nummer 13. Okej, vi letar. Oh, nej men gud, vad fint. Jag vill sitta. Wow. Gud, här har vi värsta. Jag har jättemycket plats. Har vi? Gud. Vad trevligt. Åh, han har bäddat så fint här. Ja, vi jaha, ja. Hur kändes det där då? Jag var sucking those balls. Right. Oj, akta cykeln! Jävlar, det var någon fet cykel i vägen. Men hallå, det var så sjukt. Ja, det var alltså, jätte... dit vill vi ju fler gånger. Vi kommer bara hänga här nu. Vi satt liksom på pallar på träbänkar ja, och bara, ja, vad ja. Är det här? Men maten var ju helt ja, amazing. Helt underbart. Ja, det var ju skit. Nej, alltså, vitaminiska vårrullarna, de gör vi ju bättre hemma. Ja, det, ja. Det var men man ska inte vara som den. Nej, vi har haft skitmysigt. Ja, älskar, man satt på pallar och det var graffiti överallt. Det var, kändes jättekonstigt. Gud. Men sen så var maten var helt magisk. Och då var det så här: okej. Okay, det här är en vibe. Det är inte skadet. Alltså, det är insidan som räknas. Visst. Än en gång. Ja. Ja. Ja, det var skitmysigt. Nej, 10 av 10. Ja, perfekt så här, så här komma och, ja. Och landa. Och kostnaderna var också bra. Ja, kostnaderna, precis. Hallå, vad är du? Du är så trött. Men du är lite gosig. Är morgonen idag? Ja, fy fan vilken mysig dag det har varit. Men alltså... jag har varit så rörig. Du har varit bord. Helt själv. Ja, alltså, verkligen. Alltså, när vi kom hit med så bara... det har varit som berg- och dalbana inombords. Och inte veta vad vi ska och inte veta vad fan som ska hända. Liksom. Mm, det är livet med Klara. Ja, det är så spännande. Mm. Det känns ändå så här... var det varit ett bra val av... land, liksom. Ja men gud, ja. Jättespännande. Det är så fint. Nu känner jag ju typ att jag... alltså jag har landat. Se så. Ja, det är bra. Morgon. Dag 2 blir det. Dag 3. Ja, det är fredag i alla fall. Och vi har ju ute igår på en barrunda, tema barsrunda. Jag tänker att vi lägger in... lite små snuttar därifrån. Tror ni ens man kan beställa här liksom? Jag vet inte. Dricker man någonting då kommer man se ut så här efteråt. Vi besöker temabarer i Berlin och nu var det dags för klo. När vi väl fick vårt bord, ja, då började det hoppa. Man var ju liksom inte beredd på en sån sak. Och inte heller ett tak fullt i toaborstar. Alltså miljön här inne var verkligen 10 av 10. Och på det här stället slutade ju inte överraskningarna liksom. Man fick ölen serverad i kissflaskor. Det började oska mitt i skålen. Och personalen svarade ju inte heller på skämten. Vi hade så himla trevligt här hörni. Och sen
träffade jag en följare mitt i Berlin. Alltså hur sjukt. Överraskad. Här kom det mer vatten och sen vips. Oh, där kom snippen! Så idag är vi lite småsega. Vi har sovit ganska länge, skitmysigt. Jag och Marcus har tagit en dusch tillsammans. Martin och Evelina har varit och köpt kaffe. Så nu ska vi äta lite frukost och sen har de en överraskningsdag till mig och Marcus idag. Så vi har faktiskt ingen aning vad vi ska göra. Så vi är lite taggade. Det enda vi vet om det är att vi ska ha badkläder. Det har vi ju. Såklart. Hur går det här inne? Jo, det går bra. Det går bra. Jag har fått på mig de här mjukisbrallorna. Jo, det är rätt. Det här blir bra med visningar. Har ni sovit gott då? Ja, jättebra. Nu är kameran med här. Men hallå, gårdagen. Den kan vi ju diskutera. Den sitter på näthinnan. Den är kvar. Alltså fy fan vad roligt det var. Alltså det var ju jätte... Det var så kul att det var så många olika. Alltså att det verkligen var... Vi fick uppleva så mycket igår. Ja. Och chock och skräck och mys och mysterium och ja. Allting. Och sen blev vi ju utkastade ur en taxi med. Ja, för att vi skrattade för mycket. Det var faktiskt... Alltså... Vi bara skrattade bara, man är out to kaputt. Och så bara svängde han in och så bara var det ausgang. Fick vi inte åka någon mer. Nej, det var lite sorgligt, men det var en kul grej faktiskt. Vi hade ju energi för att hitta en ny i alla fall. Ja, verkligen. Han skrattade ju åt oss bara. Ja, alltså, det var ju skönt. Ja. Vad har vi här för mysigt då? Nej, men jag kunde inte låta bli. Jag tänkte att vi måste ju ha en croissant här på fredagsförmiddagen. Mhm. Sen är det lite tyska... Delikatessen. Precis, skinka och ost. Och ni ska ju överraska oss lite idag. Jaha, ja. Det ska bli trevligt. Ja, hon tänkt på va? Jajamän. Det har hon drömt om idag. Jajamän. Och jag ska ta och lägga upp... Oj, jävlar, jag måste ladda min telefon. Lägga upp en TikTok snart. Se hur trångt vi får sitta idag då. Ja, jag vet. Och det är mysigt. Nu ska vi på äventyr. Ja. Nu går. Nu blir det åka av. Nu blir det strömfört. Undrar vart vi är. Nej, men vad är det här? Yes, yeah. Är vi framme nu? Det här är så weird, hörni. Ah. Vad är det här? Va? Vad snackar ni om? Det här är något så här... Det är något som... Nej, men gud! Herreje. Åkte den rakt på fittan? Ja. Det var... Nej, gick det bra? Jag såg inte, så jag läste på blå. Jag är så dålig assistent. Okej. Okay. Oh my god. Alltså, det där var det sjukaste. Vi har varit på tysk nakenbad. Alltså det här var... Det var så mycket naket. Det var så... Alltså det här var, istället för så här livbojar, då var det livpungar i polarna. Det var... Visste ni att det skulle vara naken? Alltså, nej. Jag har hört lite om det. Alltså, men jag visste inte. Mycket, liksom. Jag visste inte att det var den viben liksom. Men vi hakade på. Jag tyckte typ att vi alla bara släppte på det och bara hade kul. Ja. Somnade i någon jävla relaxpool där man hörde musik under vattnet. Det var så coolt. Alltså det var ju saltvattenpool också. Ja. Det var ju så att man flötade liksom. Mm. Ja, fan, det var så mysigt. Nu ska vi hem och duscha lite. Och få ut det här pung. Svettet i håret. Sen ta ett glas vin och sen gör oss ordning för kvällen. Yeah. Det är lite shopping och middag. Ja, yeah, det låter som min vibe. Evelina och Martin, är det shoppingdag idag? Ja, det ska bli så mysigt. Vad ska ni handla, något speciellt eller? Ja. Vadå för något? En liten souvenir. En liten souvenir, en liten träsnopp. Och sen en liten maskeraddräkt kanske. Jaha. Det är Halloweenens. Ja.
kanske hitta den där parfymen som du ville ha. Ja. Åh, oh, ja. Det kanske. Ja. Det är nice. Det är mysigt. Det är inget så speciellt för Tyskland, men ändå. Men det är ändå doft liksom. Men ändå doft. Och jag ska in på Bershka. Det vill jag. Ja. Älskar Bershka. Hej, nu sitter vi här i Tyskland, Berlin. Det är fantastiskt väder. Clara och Marcus inne och köper kaffe. Dubbel espresso. Dubbel macka. Cappuccino med oatmilk. Och vi bara vibar. Vi är i Berlins största mall. Och ska nu förvänta oss att det händer ett och annat. Vi återkommer inom kort. Tack. Stanna till och äta här för sen så ska vi köpa en jacka innan vi drar. Sen ska vi gå på någon restaurang, mysbar grej. Men nu såg jag att Bershka fanns här. Och jag, oh no, what I like about that. Är det sista butiken nu eller? Ja, det är sista andningen för min... Ja. Pengapungen. Nej, men ja. det är ju min favoritbutik liksom. Så det blir ju att handla, det vet ju jag. Det finns alltid någonting där. Och jag ser redan något jag vill ha. Kolla älskling, med öppen rygg. Oh, yeah. Tänk på mitt... Nej men gud, kolla kängorna älskling. Jaha, nej det är en kök. Det är bara för att handla. Alltså kolla den här. Eller? Ja, fan. Jävlar. Nej men kolla nu då. Det är lite som min skinnjacka. Ja, du vet den långa. Ja. Nu är det sista gången vi känner doften av avgaser, gräs. Nu ska vi hem. Så Sweden. Ja, baby. Tack så sjukt mycket. Ja, just det. För den här resan. Vi är ju punk nu. Ja, ja. Det har jävla mysigt. Han har bara hängt med och haft så mysigt. Och ja. Han har blivit bankrutt och haft diarré hela... Nej, jag skojar. Ja, det blir hem och ta tag i livet nu med andra ord. Ja, det blir sälja dina kalsonger på Bullfika podcast. Ja, exakt. Hemsida. Ja. Nej, men nej. Skitmysigt ju. Ja. Ja. Så kul allting har varit. Vilken upplevelse. Nästa resa blir till värmen i alla fall. Ja, det tror jag. Mm. Men du fick ju... Nej, du behövde inte ens använda badbyxorna för du var ju på nakenbad. Ja, exakt. Nej, det blir helt fantastiskt. Så hem till Sverige och hem till Fendi och Ville och så höstlovsmys. Och vi ska flytta klart. Så jävla kul. Hoppas att ni har haft en trevlig vistelse på kanalen och följt med oss på våra tokigheter. Vi hörs! Det gör vi.